Vi begynder i aften i Sverige ovenpå en dramatisk uge med afbrændinger af en række asylcentre, og så torsdag en ung mands tilsyneladende racistisk motiveret angreb på en skole i byen Trollhättan. Landet er presset af flygtningestrømmene. I øjeblikket får Sverige flere end 1.500 asylansøgere om dagen. Og nye tal viser, at flygtningeindsatsen næste år kan koste Sverige 60 milliarder kroner, hvis tilstrømningen fortsætter. Det er, som jeg lige sagde, stort set samme beløb, som hele det svenske sundhedssystem det koster. Og selvom de svenske politikere i fredag strammede asylreglerne, så mener mange, at skaden er sket. Nogle hævder lige frem, at Sveriges flygtningepolitik har udviklet sig til et socialt eksperiment, der har slået fejl. Vi har räddat livet på 100.000 syriska flyktingar. Det här är inte det Sverige vi vill se. Det kommer likna ett latinamerikanskt land. There is no job for all. Morgenmyldretid i Malmø. Så tænker vi hele tiden, hvor skal det ta slut? Det slutter ikke foreløbig. I øjeblikket banker over 1.500 flygtninge og migranter på Sveriges dør hver eneste dag. Vi er på de svenske myndigheders modtagecenter i Malmø. Engang var det her et hotel. Nu er gæsterne asylansøgere, nye mennesker hver dag. Just nu er det for mycket, for logistiken slutar fungera. Om du tittar på toaletterna här, de är bara byggda för 150 personer. Jeg kan have 500 personer herinde, 600, det fungerer ikke. Og som et billede på Sverige lige nu, så vækker det her syn vidt forskellige følelser hos de svenskere, der skal tage imod. När du ställs inför frågan, accepterar du att ta emot någon eller inte? Då är svaret ganska lätt, och det är att svara ja liksom, på att vi måste ställa upp. Jag tycker lite grann att någonstans så måste vi ju bromsa det här, för att det är ju inte rätt mot de som kommer hit, för sist så kan vi inte ta hit dem. Og det er nye toner i et Sverige, der for godt et år siden havde en statsminister, der sagde sådan her. Nu vädjar till svenska folket om tålamod, om att öppna era hjärtan för att se människor i stark stress med hot mot det egna livet som flyr mot Europa, flyr mot frihet. Og noget er på vej i det land, der næsten var for godt til at være sandt. Vi befinner oss naturligtvis i en väldigt allvarlig situation. Vi har svårt med vårt mottagningssystem att klara det antal som kommer idag. 6 ud af 8 partier har netop vedtaget stramninger for asylansøgere. Ikke fordi de har lyst, eller fordi de tog fejl, men fordi resten af Europa ikke tager sit ansvar. Vi har räddat livet på 100.000 syriska flyktingar. Det är 1% av vår befolkning. Om hela EU hade gjort på samma sätt, EU består av 500 miljoner människor, då hade vi EU kunnat ge skydd åt 5 miljoner syriska flyktingar. Då hade vi inte haft flyktinglägerna i Turkiet eller Jordanien eller Libanon. Det är så du måste se det. Vel vil Sverige gerne være en humanistisk stormagt, men landet risikerer at ende som en økonomisk katastrofe, lyder det fra denne mand, selv flygtning fra Iran. Iran kräver om att jag ska säga att jag tror på något jag inte kan se, icke falsifierbart, metafysisk gudsexistent. I Sverige kräver de att jag ska förneka det jag kan se med mina egna ögon. Noget af det, Tino Sanandaji ser, er kurven her. Den viser skatteindtægterne i Sveriges indvandrerrigeste kommuner. Og spørger man den internationalt uddannede økonom, så viser den også begyndelsen til enden på den svenske velfærdsstat. Varför skulle man tro att lång sikt ser bättre ut? Brukar en långsiktig vinst vara en kurva som pekar långsamt neråt i all oändlighet? Så det här är det hela Sverige om det fortsätter? Om det fortsätter, ja, det är min poäng. Och hela Sverige kommer gradvis uppleva ekonomisk och social förfall. Det kommer likna ett latinamerikanskt land. USA kommer att likna Skandinavien i jämförelse av den ojämlikhet som förväntas komma. Och skattebaserna kommer erodera. Man kommer inte kunna ha råd med en generös välfärdsstat. Till och med nu, och det här är bara början, så har man börjat skära ner kraftigt. Sira كتير سريع. I feel I'm in Syria now. Everyone here speaks Arabic. Intet her i Sverige blev, som han troede. I thought I come here, I will work, or it will be very, it opens doors, something. I dag, 2,5 år efter, at den syriske flygtning Adam Boros kom til Sverige, er han stadig arbejdsløs.
En gang imellem hjælper han en gammel ven i butikken her. I want to work. I have a family. I must support them. And the refugees, when they come more and more, there will be no work. Not for me and not for them. Men regeringen fastholder, at flygtninge på lang sigt kan blive en gevinst for Sverige. Här är läkare, här är lärare, här är sjuksköterskor, här är ekonomer. För vår del handlar det om att sätta dem på skolbänken, lära dem svenska och se till att de då kan komma ut i verksamheter där det ofta idag är en bristsituation i Sverige. Då blir det här inte längre en kostnad, utan då kommer det att bli en tillgång för Sverige. Det här är ingenting någon välfärdsstat någonsin har försökt sig på. Det måste man förstå. Det är ingen barnlek. Det här är ett samhällsexperiment, och det är en irreversibelt samhällsexperiment som av aldrig skådad like. Och går man in i den så ska man ju åtminstone göra det med öppna ögon och förstå vad man gör. Inte som man gör, fortsätter låtsas som att det här är en temporär effekt av kriget i Syrien. Det är jättelönsamt, det är inte speciellt många som kommer. Alla möjliga, de är högutbildade, det är kompetenslängd av läkare och forskare. Måske finder Adam Boros et job en dag. Eller også må han blive her, i en af Sveriges mange ghettoer, i den underklasse, der bliver større og større. What should Sweden do? Must close the door. Are you saying that because now you're inside I said something. and the others are outside? The ship will take 100%. When it will be 200, it will sink. The 100 will die, and the second 100 will die. This is my opinion. De svenske myndigheder forventer, at 190.000 flygtninge alene i år vil søge om asyl i landet. Det er mere end 10 gange det forventede antal for Danmark.